fatto, cosa? Vai, è un picciatellito, mi arriva. Poi vado. Cosa? Cosa? Oh. Oh mio Bill! Oh, oh. Ho detto sì, rapporto, non ti. Ma hade också halsche. Det skill to raise. Nej, det är tre pappa. Och jag kan ge, jag går inte på. Åh, oh, men det vill jag ha. Kan jag få den? Nej, jag vill. Skickar den till mig. Går inte att skicka. Och sen har jag stickit ammo nummer två som jag gav mig. Och tusan. Bubba, vi har inte gjort Yeah, no problem.